kaffe. Fuck! Går om planet. Hi girls, we've been expecting you. Come in. Jag är här! Morgonyoga. Oraklet, vi har stött på ett jätteproblem. Alltså... Would you like some coffee, girls? Men det visste ni. Våljäglers skrik, det hördes över hela Hammarkullen. Far and wide. Berätta nu om den där speedhockeyn. Speedhockey! Speedhockey! Men, speedhockey! Så speedhockeyn! Nej! Nej, det var speedhockey. Mm. Bolljäkla, vill du kika närmare på kikaren? Får jag? Mm. Ja, det är det senaste vi har fått i den här lådan. Det är en gammal artefakt, en 1000 år gammal. Den från den tiden när piraten Svart Armhår seglade på de 7 haven. Ja, alltså 8 hav på den tiden. Det var en faslig strid, men hon robbade till sig den. Och hon, ja, den var hennes sen och den... Vandrade långa vägar och till slut hamnade den här faktiskt i vår låda. Och den visar människans rätta jag. Den, bara den mest andefattiga människan kan vara sig själv i den. Så, nej, inte titta på vänner. Ja, men du kan få den om du vill. Får jag? Ja, nu drar vi. En av. Speedhockey! Jag undrar vem det var egentligen som var i våran hall. Mm. Hon hade typ en sopsäck på sig. En sopsäckshål. Stargazer. Ja. Kika! Nu har du fick på sådär. Fuck! I snöstormen. Betyder det? Nej, jag vet vad man ska göra. Två eldkastare, tack. Eller? Ska vi prova någon annanstans? Vi provar någon annanstans. Ja, men då vet jag vad vi måste göra. Nej. Jo. Nej! Aldrig, alltså aldrig var det. Det är vår enda chans. Nej. Jag kommer aldrig gå dit.
Är du säkert att det här är Källargatan? Ja! Det är hon. Hur kan du vara så säker på det? Det är hans stil och det, jag vet. Starfaker? Firestarter. Vad vill du mig då? Med Firestarter, det tog faktiskt mycket av Stargaze att komma hit idag. Det var vinter. Året var 1995. Den 16 november. Mamma skulle jobba sitt vanliga kvällspass, men hon kände att det var någonting som var fel. Hon ville inte gå. Och alla vi barnen, vi sa ju... Mamma, du är världens bästa superhjälp, mamma. Vi klarar det. Så hon gick. Och... då kom ju snöstormen. Mamma gör så höga ninja kicks. Mamma! Hennes tå förfröts. Mamma, vad är det som har hänt? Hon kan aldrig ha flip-flops igen, Firestarter. Jag vill bara hämnas med mamma, men du måste hjälpa mig. Mitt fel. Det är så kallt. Jag fryser. Firestarter. Vi kör. Yes.
Hejsan, Stormen. Vad gör ni? Jag ska tända de här så att du... Va? Vem fan är du? Stargazer. Jaha, okej. Okay, bra. Va? Nu ska vi slåss. Va? Ja. Vi ska slåss. Vem fan är du? Vem sa du att jag var? Snöstormen. Finns det någon snö här? Ser du någon snö eller? Nej. Nej. Men... Vad tycker du att jag ska... Ska jag trolla? Ska jag åka till... Jag vet inte. Antarktis och hämta lite snö. Isbjörnarna dör! Tycker du att det är en bra idé? Vem skulle bli glad av det? Vem? Ingen. Kan du säga? Ska ni gå då kanske? Ja. Eller? Ja, så. Bra. Så, hej då. Pass. Försvinn. Herregud. Stargazer. Ja. Okej. Okay. Det är en lång dag idag. Mm. Månen är jättefin. Månen. Nothing to see here, girls. Just the moon hanging about. Back to bed now, girls. That's right. Sleep tight. Good night. They deserve a song and they both started singing. Yeah, hey.
was going into space and I was traveling towards my own image. Supernova. You'll never realize what you look like until you see your universal image. It's quite a delight. I came so close. So close. And then I took a big dump. What? I took a big dump! A big shit in the universe. It was everywhere. Everywhere I looked. Nej men fan. Nej men vad fan. It was horrible. It was truly horrible.